Då var det tisdag och svamp på det här, närmare utstämt avsnitt 126. Det tickar på uh, vecka efter vecka det här. Den här veckan har jag med mig Peter Ahonen. Hej hej! Och uh, en bakfull Linus Svensson. Hej! Igen! Igen? Ja. Det hör ungdomen till. <laughs> när du sa det lät verkligen som att, som att jag har ett problem. <laughs> Igen, Linus, verkligen. Men, men du hade väl trevligt hoppas jag? Ja, det är jättetrevligt. Mm. Har du haft en bra helg Peter? Den har varit väldigt lugn ja. och skön. Jag har spelat mycket tv-spel och ja, men tittat det, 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 på diverse det, spel-streams. Är ju, vad heter det, det, det passar ju jättebra eftersom det här. Vi gör den här podcasten, då ska vi prata om spel man har spelat. Så det blir perfekt sen senare i avsnittet att du faktiskt har spelat spel. Det är skitbra, jag var lite så tänkt också. jag spelade också. Jag spelade poker igår. Ah. Texas Hold'em, just det. jag såg. Ja, det skulle... jag. Skillnade mina... du dina svärföräldrar? Nej, jag, det var svärfar som vann till slut. Jag ja. åkte ut först. Aj, aj, aj. Ja, eh... Så, du... Vill, vill du visa det på styva och bara betta som fan? Nej, alltså det var... Alltså, alltså Texas Hold'em. Kommer du ihåg för några år sedan när typ alla spelade Texas Hold'em? Ja, det var, det var typ Gud, det jag. största. Ja. Igår fan. köpte jag en sån där väska med marker mm. som typ alla andra köpte för 5-10 år sedan. Alltså, det är värt att ha. Det är kul att spela poker. Ja, det det. Och det, det... Har, du, har du blivit en hasardspelare av rang nu? Du spelar på hästar och poker. Och... <laughs> det är fan det bästa, Ludde spelar V75. Jag kan, kan meddela er att jag hade ett rätt på V75 i, <laughs> i, i, i helgen. Det var ju sån där sjuk... Alltså jag börjar ju jag jag komma in i det där nu. Mm. Det var ju liksom inga favoriter som vann i lördags. Nej, okay. Nej, Så det blir så här, utdelning över 100 000 på sju rätt liksom. Man måste känna de känna som har hästarna och fatta, ah, kunna jag dagsformen en, lite. Ska jag berätta vad jag har gjort? Ja, jag skaffa skaffa konto på ATG.se också. Ja, jävlar. Ja, så, då, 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 så nu kan jag gå in där och tippa. Det är skitbra. så kollar man ju procenten på hästarna och så. Här, för jag liksom, tycker det är så många som spelar på hästar och det är folk som jag vet som typ så här, de har inget hästintresse. Nej. För jag tänker att man ska typ så här, veta vad kuskarna heter i andra namn och sådana saker för att liksom kunna sätta en rad. Men det är liksom bara att kolla. Det är så enkelt. Man kollar på hästarna som ska starta. Den som har högst procent, ja det är favoriten. Ja, man liksom, om vi säger att det är en häst som har 77 procent, alltså, och det är väl an, måste väl vara då hur, många, hur ofta hästen vinner så att säga. Ja. Kan, jag, kan jag tänka. Och då kan man liksom säga men, ja, men fan den här kan jag ta en spik i det här loppet. För man måste ju ha några spikar också, man kan inte gardera på varenda lopp. Och, nej, jag, nej, nej. jag börjar komma in i det. Så nästa helg, ah. då ska jag skriva, då ska jag göra min alldeles egna rad. Här, jag har liksom köpt andelar eller så är liksom en Harry Boy för 50 spänn tack. <kör> Svamp svampkontoret är inom räckhåll. Ja, ja, ja. Det är det. Jag ser det in i framtiden, jag siar nästa år, så är Ludde på Solvalla med Frank Andersson och <laughs> sprättar champagneflaskor. Och sen säger jag till Louise att jag ska gå och köpa mjölk och kommer tillbaka efter två år. <laughs> ja, jävlar och Frank Det är fan alltså. den roligaste historia jag hört av Frank Andersson. Och fan är mjölken? Ja, precis. För var, ja. Förmodligen har de... Den, den historien måste ja, det väl vara Den låter ha. kryddad som fan. Ja, men, men, jag har jag aldrig hört historien. Ja, men det, det var precis vad som hände. hoa, hoa och Frank Andersson bodde ihop. Frank Andersson skulle gå och hämta mjölk. Så kom han tillbaka så här, fem år senare. Ja, eller, eller typ två månader var det väl kanske. Ja, jag vet inte. Det var jättelång tid. Det var en helt orimlig tid så här. Och han bara, vad fan är mjölken? Och Hoa ligger kvar i soffan. Ja, samma ställe. Fan, de två alltså. Vilket jävla det, team. Det är lite, jag tror att du och jag och eh, Svamprikets hangaround Mikael Ottebrand. Ja. Vi, har ju, vi har ju faktiskt en, vi har ju fantiserat lite. Ja, vi, vi ska ta tre pers på a-kassa och sen ja. så bara ligger vi i en soffa och spela tv-spel i två år. Ja, hemma i din lägerhet har vi kommit på också. För det är så ja. centralt och det blir ja. skitbillig hyra om vi är tre stycken. Jajamän. Så här. Men det, enda, det som fallerade var att både jag och Micke har barn. Men det går så. att lösa på något vis? Ja, vi Barnvakt i två år för att jag vill gå på a-kassa. Jag vill gå på a-kassa och spel, tv spela ja. tv-spel. Vi, vi räknade alltså, vi, vi nästan lite seriöst på det och vi kom ju fram till att vi skulle lätt klara oss gud, utan ja. problem. Utan problem. Det var så ett litet spelkollektiv <laughs> Vi bara sitter i kalsongerna hela dagarna. Ja. Hur fan? Vi skulle, klara oss, vi skulle klara oss tre veckor innan vi skulle försöka mörda varandra. Ja, men, det, det, men alltså två, tre veckor så. Det skulle fan vara jävligt... När man verkligen planerar om man skulle göra en sån sak. Ta semester och bara spela tv-spel två veckor ja. sträck. Gör en lista på de här spelen ska vi klara av nu under den här tiden. Och, och inte, inte, inte att man ska göra någon jävla streamare eller liksom göra någon grej ja. av det, utan man bara, man bara är där. Mm. Och, och och så fast hade vi gjort det så hade det kommit till punkt där bara men, men, men ska, vi inte? ska vi inte streama det? Sätta upp en kameror och göra en reality show utav det? Ja. Det är så sällan att man nu för tiden bara spelar tv-spel bara för att spela tv-spel. Mm. Verkligen. Ja, usch, det är så jävla synd om oss. <laughs> Nu skulle jag vilja att vi beger oss till en galax långt, långt borta för länge, länge sedan. Yeah. Oh, Star uh. Trek! <laughs> hey motherfucker. Ja. Mm, nej, både Linus och <laughs> jag har väl, har väl spelat. Star Trek Battlefront. Star Trek Battlefront, precis. Ja. <laughs> precis. Nej, men <laughs> det var väl var det, det är väl beta nu, va? Hur länge håller den på? Uh, jag skulle inte, inte den var slut redan. Ja. Men det är väl i slutskedet, nu bara en månad kvar på, på This release. Ja, eh, Star Wars Battlefront har haft öppen beta nu över helgen som var, mm. vet vi i alla fall. Och eh, mitt sociala medieflöde eh, skvallrar ju om att eh, det är många som har spelat det och typ alla har väl typ tappat hakan mer eller mindre. Mm. Och varför, eh. varför, var, varför har den här hakan tappats i golvet för? Jag tror att det är för att det, det första man ser i spelet är det visuella och Uh, Helvete. Ja, det, det så alltså, jävla det, det snyggt. Två, två, tre sekunder, bara man, när man var inne i spelet så tog det ett tag innan man började göra någonting. För man bara stirrade. Mm. Och bara, är mm. det här, is this real life? Is this just fantasy? <laughs> mm. Nej, men det, det är liksom verkligen på the, the, Alltså spjutspetsen av vad Current Gen graphics gör. Mm. Det känns det som. Det är så otroligt högupplöst och krispigt. Att det nästan knastrar i ögonen när man tittar. Och, och så, jävla, så jävla Star Wars mm, ja, i det, hur alltså, allting ser ut och låter. Ja, det, det är, och är positivt. Ja, det är väldigt Star Wars så att det syns i ljuddesignen också. Både ljud och bildmässigt. Ljuddesignen var något jag är på väldigt fort också. Att det är någonting Dice gör väldigt bra. Mm. Precis som det gör det visuella väldigt bra. Framförallt så är det stora, stora slagfält. Mm. Och alltså, när man hör de här klassiska Star Wars laser... Mm. Alltså det är ju toppen. <laughs> det är ju, det är ju, bara så, alltså, även när du inte själv är en eldstöt så bara att höra. Mm. Alltså du känner ju, alltså du befinner ju dig i filmvärlden verkligen yep. känns som. Mm. Allting runt omkring har de gjort så pass bra att det verkligen känns uh, som en omslutande upplevelse att det, man är inne i Star Wars. Mm. Alltså, vi har, ju, vi har ju pratat om uh, Star Wars Battlefront tidigare i podcasten för det är ett sånt spel som som jag kommer ju spela det, även fast inte jag inte spelar den här typen av spel egentligen. Mm. Uh, och jag börjar mer och mer känna att jag kommer även tycka att det är förbannat jävla roligt. Bara på grund av att det är ju Star Wars. Att det, är det så att, att det är Star Wars-stämpeln på det här spelet gör det att upplevelsen blir ännu lite bättre? För jag antar att det är ett skitgediget och jättebra mm. FPS online shooter. Det, det tvivlar jag inte på. Men just att det är i Star Wars universum, är det en anledning till att spelet blir ännu bättre? Ja, jag tror att... Alltså, det är ju inte ju På alla sätt och vis liksom, är det ju inte som ett Battlefield-spel. Utan Det är ju sin egen sak. så också. Mm -hmm. Men att ja, allting känns väldigt... Alltså Det känns som att det, det passar ihop med Star Wars-världen. Och jag, jag tror att ja, det hade inte känts lika häftigt om det inte var Star Wars för att det, jag tror att det i övrigt saknas spelet någonting om, om inte Star Wars finns där. Ja precis, det är ett gediget spel även utan Star Wars men det är ingenting som alltså, bandesignen i sig är ganska ospännande förutom att man befinner sig på ställen som ser Star Wars ut typ, med massa Star Wars-grejer mm. och därför är mm. skitballa. Mm. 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 Ja, okej. Det gör ju väldigt mycket av det, men <hör> sen så alltså, jag tycker redan det känns välbalanserat, liksom inte så här att du att du måste vara någon Kid, liksom som är jättebra på att spela spelet för att det ska vara kul. Det, det är det jag tänker på. Um, på banan Hoth så spelar man ju, i all, på alla banor, och de för som finns, så spelar man ju rebeller mot Imperiet. Mm. På Hoth handlar det om att um, Imperiet har en walker, AT-AT, um, som ska gå till anfall och mm. um, Rebellerna ska stoppa det. Har du någon gång någonsin varit i en match där Rebellerna har lyckats stoppa den? Nej, det har inte. Nej, där kan jag ju känna att den behöver de tweaka för att det har aldrig hänt mig heller. Är det någon som styr A.T.A.n då? Man kan plocka upp saker på banan som gör att det är samma sak som att du kan plocka upp att du blir typ Skywalker eller Vader. Ja, precis. Så kan du för en liten stund ta kontroll över Walker Då rör sig walkern framåt mm. fortfarande men du får så vända huvudet och skjuta. Men, men, men vänta nu. För man kan bli Darth Vader och man kan, bli, man kan plocka upp grejer. Det, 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 för det här är det jag funderar på. Det är inte så att man, så här, när man står och väljer kara, liksom karaktär för att köra bana, det är inte så att man kan välja Luke Skywalker utan det är en grej man plockar upp. Mm. Precis ja, som svärdet i, i Halo till exempel. Typ. Mm. Ja. Det är ska ska en kort stund. Precis som du för en kort mm. stund kan köra en X-wing eller en Y-wing. Mm. Mm. Till skillnad från Battlefield-spelen, där eh, om det här var ett Battlefield-spel då skulle det funnits ett flygfält på varje ah, bana där ah, det finns ah. TIE Fighters som man kan okay. hoppa in i. Eh, här är det så, då har du, spelar du på Imperiet så har du vissa ställen så här eh, typ power-ups som ligger på marken med Imperielogan. Mm. Mm. De randomiserar, du kan få allt från en, en Thermal Implosion Bomb eller ett sånt här, sån här fält som gör att laserskott studsar. Okay. Man kan sätta den på marken, eller så kan det vara att du får vara Darth Vader den eller flyga en TIE Fighter eller sitta i något teater, typ ah. sånt. Det, jag såg ett jätteroligt eh, klipp eh, från Star Wars Battlefront. Var det det, det är den där luke Rest In Peace Luke Skywalker. Ja, så ja. jävla kul, han kommer att hoppa och hoppar över vidderna på Hot. Ha, han kommer fram och ska liksom hugga den man är. Han kommer och ett fot och bara... Ja. Så, det är jätteroligt. Och sen så lyfter den fram benet och så stampar den på honom med bakbenet också när han sitter på huk där. Det är jättesynd om Luke. Ja, det är det. Ja. Men, Men, jag hade, äh, då, jag, Gick förbi när David satt och spelade. Uh, och så ligger Darth Vader. Darth Vader har dött men har liksom blivit som att han har krypt upp ett hörn. Så, så som Darth Vader sitter han har jättemycket ångest. <laughs> Nej. Mm. Stackars Anakin. Fast, fast som om vi ska vara, vad heter det? Alltså om vi ska bli lite allvarliga. Förmodligen har ju Darth Vader sjukt mycket ångest på riktigt. Ja, verkligen. Det har han ju. Ja, ja mm, det tror eh, jag. I allt han, sig, han klär sig helt i svart. Ja, bara en så. sån sak. <laughs> <sån laughs> <laughs> Han har fullt med ärr på kroppen. Liksom. Precis. Ja. Ja, man fan. Ja. Nej men, uh, vad var ska jag säga? Jo, uh, de två sakerna tillför ju väldigt mycket atmosfär. När jag stod i skyttegravarna och så första gången så såg man bara på andra sidan När jag snöfältet, så såg man inte någon som var klädd i vitt, utan någon som var klädd i svart och hade en mantel komma springande. Mm. Och det bara gick upp för en att Oh my god, it's dearth later. Sen dog man ju stenhårt. Fast de är inte så jättebra de här specialkaraktärerna. De... Nej, alltså jag tycker det är inte så kul. Och jag tycker inte de här när man får flyga heller är särskilt kul. Nej, jag har bara kommit in i en TIE fighter en gång. Och jag bara, oh shit, okej, okay, nu flyger jag här, nu ska vi se man styr så här, så här, så här. Och så, så, så fick man typ örtig bomber uppkört i <laughs> baken utav en X-Wing. I sitt exhaust. Um, ja, precis. <laughs> alltså det, det jag känner med det är att banan är för liten för alltså det är stora banor, men hot, inte ens hotbanan är människor så utspridda att, att det, det känns som när man flyger så du är förbi slagfältet innan mm. du hinner tänka och sen vänder du mm. och bara shit nej nu körde jag förbi åt andra hållet så du liksom hittar liksom inte... Det är ett klassiskt symptom av nästan alla Battlefield-spel det också faktiskt att mm. eh, många flygplan går för fort, förutom i första 1942 så var det väldigt välbalanserat så, men typ nu när man flyger i i Battlefield 4 och flyger något uh, high tech jetplan liksom Så får man fan ta tillvara på två sekunder när man kan sikta på någonting. Ja, det är ganska... Yeah. Jag är lite tveksam till alla, uh, alla specialgrejer. Det är därför jag nästan... jag, alltså jag gillar hotbana men jag tycker nog den andra är roligare bara spe, det är spelläge. Där är två banor tillgängliga. Vilken är den andra då? då? Uh, ingen direkt värd man känns. Jag känner en typ lite... Tänkte jag Island i rymden, <laughs> typ gejsrar och stenar och skit. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Um, Hoth. Nej, Hoth är den andra. Jag, jag tänker på den andra ja, Island. Ja, du är solust, är de på då. Ja, precis. Um, det är hans hemplanet, han som flyger med Lando Calrissian i Jedi Returns. Aha. Bukaripukariburwe, säger <laughs> han. Jaha, okej. Vad var det du kan, Peter. Ja, han är en solust. Han kommer <laughs> men, ja. men jag gillar den bara. Solust, det, det, det låter ju som någonting man råkar få på, <laughs> på, på kyrsorgan typ. Fan, jag åkte på en solust i helgen. Nej! <laughs> ja, men det är lugnt, det är bara två kurer. Fan heter det. Lite penicillin på det bara. Va? Penicillin var ordet jag letade. Ja. <laughs> uh, nej men där, den känns Den är mycket mindre storslagen, där det är inte en enorm AT-AT som går. Mm. Uh, där är egentligen inga fordon. Uh, och inga sådana specialgrejer och jag tycker det funkar bättre. Tycker ja, det är en det, roligare bana. Det var en mycket, mycket mer renodlad shooterbana och det känns mer bekant. Liksom. Mm. Uh, man körde den i början lite grann för att lära sig kontrollerna men sen, sen har jag kört mest hoth. Uh, men nu måste man få testa lite mer grejer och sånt också, den banan är lite större. Känns ja, jo, jo, absolut. Men jag, är ett, jag tror och jag tycker den andra, alltså jag tycker det, där, det är utöver det är kul i Star Wars det, men det är väl inte riktigt. Mm. Sen tror jag det är väl lite det de har betat för, för att, för att balansera upp det. För mm. jag tror att de kommer att tweaka rätt mycket där. Mm. Framförallt göra det möjligt för rebellerna att vinna. Mm, ja, det är det de håller på med nu, jag har pratat med någon som jobbar i det. De, det är kontroller liksom, och balansering som är kvar egentligen på spelet bara. Mm. Så de väldigt mycket klart ja, det, är, det är inte jättelångt kvar. 17 november. Right. Ja, precis. Så ni det förresten att de har, det är några som har dataminat spelet och nu hittat så här voice acting-filer för flera hjältar som ska vara med och förmodligen vara spelbara då. Huh. Nej, berätta, berätta. Det är typ ja, Boba Fett och sånt som är med. Ja. Lite andra prinsessa Prinsessan Leia, Hans-Olo och sånt. Mm. Det vore häftigt, jag, undrar, jag hoppas att Boba Fett är riktigt overpowered. Kan flyga ja, runt med jetpack och... Ja, oh, gud, det finns ju så man kan, jag har inte låst upp det men jag har testat ändå för man kan ju så här ha partners som man spelar med deras grejer. Mm. Um, men det finns ett jetpack som är så här, gör en kort, alltså du, du får egentligen ett skitlångt hopp. Mm. Och, och det här, alltså det känns så, den här blandningen av high-tech och low-tech som är mm. Star Wars. Precis. Det känns så här, typ, det, det är teknologi, fast det är inte riktigt tweakad det funkar inte jättebra. Det känns så, jag älskar det. Ja, det är verkligen så här risk i alla business. Nu måste jag dra det här jävla rocketpacket. Men jag vet inte mm. om jag kommer bryta bägge benen eller lite. <laughs> lite så. <laughs> typ om Men man det rycker ett snöre och så boostar iväg. Det, det är också jävla nice när man så här kan typ ta det här enorma jävla hoppet och bara rakt in. För på den andra banan ska man aktivera saker och ta över dem. Bara mm. rakt in mellan en massa människor och aktivera den och sen springa som en jävel. Mm, jag, jag, jag tror att... Det är, rätt, det är rätt self evident egentligen att Dice har tänkt på det. Men att, att de inte rör film 1, 2, 3 överhuvudtaget. Nej. Att det är de här filmerna och sen, uh, undrar förresten. Borde, komma, borde, borde de inte göra någonting med nya filmen? Det kan jag tänka mig. Att, att det, alltså när den väl kommer så kommer det liksom DLC. skins. Så att man kan vara ja, nya kara alltså karaktärer. i filmen det Det bör de göra. Där, mm. Säkerligen. Mm. Men det blir perfekt. Ja, men men ni, ni är nöjda med er upplevelse av betan och ni känner att ni vill ha mer? Ja, Absolut. vi är extremt pepp. Det mm. var länge sedan det var så här peppigt för en online shooter i alla fall. Okej, okay. ja, alltså. det är samma sak att jag av någon anledning så känner jag mig också pepp. Eller, ja. men någon alltså, du, skulle skulle, ja. du skulle sitta och skoja som fan om du såg det. Det är, det är helt underbart hur det ser ut. Ja, om inte du kommer spela det reguljärt så är jag är rätt säker på att Lando kommer göra det. Han har redan gjort det. Ja, så. <laughs> Och eh, jag pratade med honom tidigare innan inspelningen han hade suttit och spelade och han, ba, och han sa, det, gud vad snyggt det är pappa. Mm. <laughs> eh, så att, eh, ja. sen, sen är det ju verkligen en genuin Star Wars för mig, för jag, när jag är en stormtrooper så skjuter jag ju som en stormtrooper, det vill säga på allting utom de jag siktar på. Jag var fan förvånad, när jag, jag sköt typ två headshots i rad Men jag bara, det här är inte realistiskt, så här bra är inte stormtroopers. <laughs> jag är mer realistisk, jag är här, jag skjuter, skjuter runt, alltså, när jag första gången spelade på hos så kändes mm. det verkligen som att jag sprang runt och sköt runt människor. Jag, här, mm. jag har nu skjutit mot människor, alltså, jag har skjutit mot 20 människor och jag har haft ihjäl en. Mm. Alltså, jag tror fan jag skulle du... uppskatta om det var så att är man stormtrooper då blir det svårare att sikta. <laughs> ja, det men det är någonting med kontrollerna när, när man går från FPS till FPS. För om du skulle se mig när jag spelar Destiny nu och är som bäst. Liksom, jag sätter fanskott skott hela tiden, prick på hela tiden. Och så byter man till ett annat kontrollsystem i en annan motor. Och så är det bara lite, lite skillnad. Vilket gör att man skjuter siluetter runt folk istället för på folk. Mm. Det är extremt frustrerande. Mm. Alltså man tänker lite såhär, nej men jag, jag är bra på Not Shooter-spelsen. Men då kommer den vara bra på. Det. Nej. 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 <laughs> men, mm. men ibland lyckas man. Okej, okay, men pep, peppen sitter i. Ja, det är mm. riktigt fet. Mm. Jag tänker att vi ska bege oss till ett annat universum. Är det ett som är uh, More than meets the eye? Ja, Aha, det är. <laughs> med, med, med robots in disguise. Mm. Mm. Eh, som när jag var liten, robots, Robot in the Skies. Jag tänkte att men alla robotar flyger ju inte. Nej, precis. Jag tyckte det var jättekonstigt att, att de sjunger att det är robotar uppe i Roboter himlen. Robotar i himlen, ja, precis. Jag, jag tyckte exakt samma sak. Ja, ja. Peter, vi har ju spelat eh, Platinum Games eh, Transformers Devastation. Ja, Jajamän. Eh, jag har ju varit försiktigt pepp på det här spelet. Mm, jag men Platinum är ju faktiskt bra på det de gör ofta. Ja, och det kommer ett ofta. Mm. Har, du något att, har du något att invända? Ja, jag tycker att de har lyckats med mest delar av spelet. Mm. Jag tycker att kombaten, alltså själva närstriderna och sånt där med alla kombos och lite sånt tycker jag, det känns som ett reguljärt sånt beat up spel mm. Och det är liksom är bra så. Fighting, eller så här skjutandet är lite sloppigt det är om vi, som vi pratade om nyss också, att man siktar dåligt. Så där. Men, eh, det är som det är, liksom. det är inte det primära man gör i det spelet. Det, det skjuter, man måste utan... lära sig det är ju det att det är autosikte på. Mm, är så att du, när du man siktar så ska du skjuta ja. på en gång. Men en annan är ju van att liksom, när man siktar så måste man börja styra, men det behöver man inte göra här. Mm. Nej, utan man, man trycker på sikta, skjuter och sen när de flyttar på sig så trycker man på sikta igen. Så ja. Man släpper och, släpper och trycker av hela tiden. Så. Men mm. eh, jag tycker att det, den delen av spelet är bra. Men å andra sidan så saknar spelet helt omfång känns det som. Man är i samma stad hela tiden och gör. Egentligen samma saker. Ja, det är ju lite det. Alltså. Plus, i, alltså, vi måste säga, alltså, det, det ser ju det ser ut som Transformers. Mm, och det är också liksom fantastiskt. Ja, ja. Det är riktigt härligt, och då är det, det verkligen tecknat. Alltså, det, det är någon slags shadedat. Mm. Eh, alltså, det, det, det är ju cartoonish över hela. Det är inte så, och, och det ser ut som det gjorde när man tittade på, på, på tv-serien när man var liten. Precis. Och det låter som tv-serien yep. lät. Alla effekter är där liksom. Ja, så är det. Men, men jag har ju... Min, jag har två stora beefs med det här spelet. Det är det att för det första så, ibland så är det så jävla oklart vad jag ska vara. vad jag ska befinna mig någonstans i den här stan. Mm. Även fast jag tycker att ibland så är kartan inte till någon hjälp och jag bara blinkar, men jag åker dit där jag blinkar. Men det här har ju varit redan. Och så ser allting precis likadant ut. Det är verkligen monotont så fan. Så kommer man tillbaka, men det här är ett nytt område. Så bara, nej, det är det ju inte. Och det vet man på grund av att dyker inte upp några fiender, då är det inte ett nytt område. För det blir liksom, du kommer till ett område, det stängs av, du får några fiender som du måste förgöra, sen kan du liksom fortsätta. Mm, och det upprepas, precis. det är så man gör hela tiden. Alltså när jag, jag spelar på Gamescom så tänkte jag ju att, ja men då är det här typ första banan mm. i den här staden och sen lämnar man staden. Men det är alltså det är bara den staden? Mm. det är bara den staden. Det känns ju ganska löst. Det är ett väldigt litet spel egentligen för att vara en, en hel titel, Ja, det som. Um, alltså det är nästan som att, man, alltså det här borde kanske ha varit ett Xbox Live eller PSN-spel mm. bara. Eh, och sen har jag, jätte, jag har jättestora problem med eh, kontrollen. Och speciellt en knapp. Ja, ah, fordonsknappen. Ja, för ah. den använder man även för att dodga. Ah, och du måste trycka jättelätt på den för att dodga. Håller du den mm. lite för länge, då förvandlar du dig till fordon. Eh, och, och det är en liten animation i det som gör att det blir lite segt va? Mm. Alltså det, man känner att man fastnar i en animation, så när man inser att shit, på att bli ett fordon, även om man släpper då, så är det är animationen till och från. Ja, ja, och sen så måste du ju, då när det blir fordon, då måste du hålla in knappen igen för att återbli bli robot. Jaha, och det, så ja, så att det, det är liksom, men, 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 men saken är den att när jag liksom, här är en fight, jag vet inte om det syns så tydligt i, i quick som kom upp på, på sajten igår. Uh, men när jag liksom får till en fight och lyckas dodga och liksom avslutar med, med, ett, liksom, med en attack att man förvandlar sig till fordon liksom och sådana. Mm. Alltså när man får in sådana, då känner man sig jävligt cool. Mm. Då känner ja, man sig jävligt Optimus Prime no Nostalgiskt är härligt att, att vara en autobot som bara kickar ja, ens. Ja, så är det jag, menar, jag tror nästan att det är hela alltså, USPen på spelet. Att vara, att, det är nostalgi och tajt strid. Men det är inte mer än så. Och Nej. ett spel kan, måste vara mer än så. Det finns liksom inget annat omfång eller scope. De har ingen vision alls, känns det som. Det. Nej, alltså för, för saken är den, alltså, utan tvekan så är ju både vad heter, uh, War of Cybertron och Fall of Cybertron två så otroligt mycket bättre transformerspel. Mm. Uh, och där har du ju även att det är Uh, den, den gamla estetiken fast lite tweakad, lite omgjord. Liksom. Mm. För, för då är de ju på Cybertron så givetvis så blir inte Optimus Prime en, en, en långtradare. Nej. Uh, för det, det, det är inte förrän han kommer till jorden som det blir, blir så. Liksom. Men, men det är ju liksom... Det, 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 är riktigt, det är två riktiga spel. Om mm. oh, man säger så. Ja, precis. Det här känns alltså, det, det känns som en jävligt elak kritik, men det känns inte som ett helt spel. Nej. Det, det, är, något som, det är ett litet spel. Ja. Ganska ja. riktigt, så att, att det kommer på skiva och, och så där, är lite konstigt. Som, mm. som du sa. 200 spänn PSN, absolut. Men, mm. uh, uh, uh. men det, det är verkligen fullprisspel. Ja, uh, jag tror det. Det känns ju lite, känns ju lite surt. Mm. Mm. Alltså, så, så, som låter på sig det är typ... En bana. Nej men alltså, det är ju, det, det finns mycket, jag ska spela med era också för att jag ska ju recensera det sen, men hittills är det här intrycken att det är, jag har liksom kuskat runt där någonting några, några timmar nu som, det blir ingen förändring Nej, jag, jag, jag tror jag har liksom gjort eh, 14-15 missions eller något sånt där. Mm. Och, det är små saker bara. Som jag, det känns det med, jag, jag befinner mig på samma plats. Och, och nu, nu är jag alltså på riktigt, nu, nu har jag kommit, så jag har ingen aning om vart jag ska längre. Okay. Jag bara jag åkt jag, jag, och satt... Så, ja, nu är helgen senaste jag att spela så satt jag liksom i 20 minuter. Så bara, och, och det ser man i slutet av min quick hit. Jag bara drar omkring och så bara, men här har jag varit nyss. Så bara, och, och, aha, nej. nej, nej. Har, har, du, har du testat att nedgradera bilen lite? Vad <laughs> <ratt> är det för referens? Med Max-referens. Okej. Fan. Ja, ja, jag ska kolla på det Linus. Ja. Uh, för det har jag, jag som liksom inte... Har du gjort det Peter? Jag har inte riktigt satt mig in i det här och uppgradera vapnen och sådana mm. saker heller. Alltså man samlar ju på sig så in i helvete med prylar överallt ja, hela vet. tiden. Och, och, och alla de går att använda. Typ. Ja man, man? typ bryter ner dem i beståndsdelar och sen så går de att använda till att uppgradera saker. Och ja. fixa lite mer powerful shit. Men alltså det känns också som man bara... Jag, inte. Men jag, jag, jag orkar inte sätta mig in i det. Jag vill liksom nej, vara, jag vill det är verkligen en automat inte avancerat och, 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 och ja, Det känns nej. inte som att det hör hemma riktigt. Och, och sen så alltså, vi måste även alltså det här, när man väl förvandlar sig till ett fordon. Mm. Det är inte världens <laughs> bästa kontroll då alltså. Nej, nej, det är inte. Jag vill aldrig varit med om ett, ett spel när man kör ett fordon där man måste liksom parera med kameran hela tiden för att se mm. var man åker. Du använder, ju, alltså, du använder ju båda styrspakarna precis lika mycket när du ska svänga. Mm -hmm. <laughs> men liksom, nej Det är, det är jättemärkligt. Jag, tycker, jag, tycker jag, jag körde rätt bra när jag körde med Bumblebee. Han hade rätt bra markkontroll så tyckte jag. Mm. Men Optimus är så här, seg i starten och jävla var... <laughs> Men det är väl en långtradare i sig. Liksom, men... ja. På tal om kameran också så är det en, ju, en, en av de sakerna jag reagerar som är som sämst. Ja. Den beter sig. Ja, det, ibland så behöver man ju liksom hoppa över saker som man tar skada av annars. Och liksom, och mm. man bara, hur högt kan jag hoppa? ut Nej, det... Nej. nej är, ja. det, mm. är, det, är det ett spel som är värt att spela bara för nostalgin? Som är, alltså, om vi jämför, både det och Star Wars är ju spel som mm. i sin estetik är väldigt eh, nostalgiframkallande. Ja, alltså... Så, men, ja. Vad säger mm, du Peter? Jag, om man tycker om alltså jag tycker att, Allvarligt talat, att, att kombaten mot bossarna och sånt där Nu när jag slog, slogs mot, vad heter han, Devastator eller? Mm. Så, så tyckte jag att det, det var en helt okej okay bossstrid. strid liksom. mm. och, jag, jag tycker inte om bossstrider, så här. men jag tycker att det känns som Det är bra kontroll och tycker man om Transformers så Så tror jag att säkert man kan Få lite ut utav det och titta på det i alla fall och spela ja, en stund Men Absolut Det skulle vara ett annat game-mode då dock än The men ja. det finns väl en sån här typ, uh, ja, jag, vet, jag har inte testat det modet än, men jag antar att det är någon slags här combat mode enbart då. Nej, jag har inte heller hunnit pilla på det än, utan mm. liksom fokusera på story mode. Men alltså, det är som du säger, när det väl sitter i i fajterna, då, mm. då känns det riktigt jävla awesome. Då är det liksom, man är en autobot och det är ja. jävligt coolt att vara en autobot liksom. Yep. Om man känner samtidigt så här, typ, fuck Michael Bay-robotar, det här är de riktiga transformersarna. Ja, men så är det ju. Mm. Det är det som är grejen. Men, för det gjorde jag, reflekterade jag lite över, för mina kids idag, det är många som kanske inte vet eh, att det är så här de ser ut. Det var min första tanke, men så kom jag på att men går du till en leksaksaffär och ska köpa transformers, mm. då är det ju faktiskt, det är faktiskt, det är faktiskt bara Michael Bay som har gjort utan Transformers för barn är ju faktiskt de här transformers. För det är de som, som finns som leksaker och det finns ju en uppsjö nya eh, tecknade serier. Som liksom ändå påminner om hur, hur Robins såg, såg ut för oss när vi var små. Precis. Så, att, eh, så, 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 så Det kan nog funka så också, att de inte tänker men det här, det här ser inte ut som en transformer. Men det tror jag nog att de faktiskt tycker att det är. Ja men det är, väl liksom, det är väl det största pluset med spelet. Hur, hur det ser ut. Eller hur, hur robotarna ser ut. För miljön är ut. rätt. Och kontrollen i striderna är mestadels bra. Ja, Annars så det är, är det inte mycket att hänga i julgranen. Nej. Ja. Linus! Mm? Beginners Guide. Åh jävlar. Det har jag förstått att det är någonting som man bör hänga i varenda jävla julgran. Du och Niklas har ju... Um, i, för, våran, för redaktionen på Svampriket, ni har ju ja, pratat om det här. Idag tisdag så kommer väl er gemensamma recension av det här spelet upp, som jag förstått det, va? Japp, det är planen. Uh, det här är någonting som har... Har det berört dig? <laughs> det, det kan man väl säga. Okay. Det är Beginners Guide, vi ska börja här. är andra spelet som kommer ut av uh, utvecklaren som tidigare gjort um, The Stanley Parable. Mm. Och lite Stanley Parable är det här är ett spel som behandlar mycket om vad, är, spel, vad är berättande i spel. Um, det här spelet har väldigt mycket fokus på vad säger ett spel om dess utvecklare. Um, och det är, det är jättehäftigt. För hela spelet är att, att utvecklaren visar upp en rad spel som han har fått av en, en kompis som heter Koda. Um, eller som han beskriver en så, så visar han, det här är det första han gjorde, så berättar han hela, här, sina tolkningar av det, vad det säger om den här personen koden. I början satt jag bara och fånlog för att det var så roligt och häftigt. Så, att, typ, så här, här är det visst en labyrint, men den är inte så viktig, så jag hoppar över den och så bara plupp, så flyttas det till slutet av labyrinten för att han inte tyckte den var viktig. Um, och det var verkligen sjukt häftigt ösat och jag var så jävla glad. Sen, sen slutade jag vara glad och sen blev jag aldrig någonsin glad igen. <laughs> uh, för att det blir, alltså, det blir så jävla personligt och jobbigt. Det handlar liksom om social fobi och Men... depression. och självvärde och sånt. Här. Men personligt på så, sånt plan, så att du tar, tar åt dig av vad som händer på skärmen? Är det, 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 det du ser är så otroligt naket och du är liksom så här... Gud, vad nära jag kommer utvecklare nu, som öppnade upp sig. Eller, eller mår du illa till mods på ett personligt plan? Förstår du vad jag menar? Uh, det är lite både och. Det är my mycket är det, att det är för att han är väldigt utlämnande. Alltså, mm. sen, jag tror en del av det är väl kanske en... Uh, en liknelse från något annat, alltså, man får ju tolka det lite själv men det är väldigt personligt för honom och även många känslor jag kan känna igen mig i. Mm. Och jag, jag vet också också inte alls av den upplevelsen och jag förstår det, vissa är bara såhär att ja, coolt spel, cool idé. Jag, jag tror faktiskt att nästan alla kommer tycka i alla fall att det här är en coolt cool spel och en cool idé. man men... vara lite trasig och må lite psykiskt dåligt för att få den ultimata upplevelsen av The beginners guide? Ja, jag, jag skulle tro det. Mm. Ja, för att jag, det tog verkligen, det tog hårt så att säga, <laughs> det som. Är det inte hans stick så, att göra spel som mm. är sådär celebrala på det sättet? Ja, jag tror det, han tar upp mycket och pratar om det, i, uh, i, det här, i, i det här spelet, om både sitt eget skapande och då, den här Codas skapande. Och det är tydligt att han vill göra spel, jag menar... Uh, The Standard Parable var ju inte så mycket ett spel som det var en diskussion om spel, mm. fast väldigt roligt och så. Yep. Uh, och det här är ju verkligen det, ett steg till på det. Och någonting jag aldrig, jag vet inte om det har gjorts på det här sättet i jag, jag har aldrig spelat ett spel där utvecklaren har suttit och direkt pratat med mig under hela spelet. Men, men hur länge sedan är det du, du klarade av det här spelet nu, Linus? många dagar ja. sedan är det? Mm, vad var det i? Jag vet, om det var i söndags? För, för en vecka sedan idag? För jag som lyssnar en vecka och två dagar sedan. Och sitter det här fortfarande kvar i dig? Ja, ja gud ja. Jag spelar klart. Jag, jag skulle sova, ja, men jag tar, jag tar och testar början på det bara. Mm. spela igenom hela, vilket är två timmar typ, men liksom kunde inte sluta. Och sen efteråt var jag vaken i en timme typ och bara kunde inte släppa det. Alltså jag älskar sånt där. Ja, det var ja. helt... Det andra gången jag gråtit fått ett spel, tror jag. första gången Journey. Då? Journey. Okay, mm. okay. Helt, på helt olika sätt. Det har varit liksom typ desperat och lite tomt. Journey det är det ju typ såhär att man är, man är lycklig och ledsen och förvirrad, men typ såhär helt överväldigad. Mm. Okej. Okay. Ja, och, och, och vad jag har förstått det så verkar ju herr tycka precis samma sak som dig. Um ja, det, att det, är det här är, det är en smått fantastisk upplevelse som alla bör mm. vara med om. Absolut. Mm. Okej. Okay. Har, har vi kommit fler sådana spel nyligen också? Alltså? Det här börjar gå mot så här, självrefererande indie trend kanske. Jag, vet inte. Jag mm. tänker på Els Heartbreak också. Ja, för, mm. Frågan är liksom... Det, det vore ju trist om det blir så här att liksom om en tid så var när man får ett sånt här spel eh, serverat och så känner man, om man känner ingenting längre. Mm. Um. <laughs> men å andra sidan, alltså, så länge man gör det på nya sätt och eh, alltså fortsätter liksom. Det är, det är inte som att man säger ett, ett drama är det bara, ja, jag har redan sett. sett drama. Nej, i och för sig, då har du rätt i. Um. Men, men det här är ju en väldigt egen upplevelse och jag tror, hade jag sett ett spel, alltså det hade fortfarande varit coolt med ett annat spel, men det har verkligen känts som att det. Nej, det här har jag gjort. Alltså, mycket, det skulle lättare kunnat bli som om han gjorde ett Stanley Parabol 2. Mm. Alltså, det här är ju verkligen inte det. Uh, så Man ser likheterna, men, men jag är väldigt glad att ni gick i en helt annan riktning på vissa ställen. Jag ställer en fråga till dig nu, Linus. Mm. Är det här det bästa du har spelat i år? Jag tror det. Mm. Det är det absolut mest som har berört mig mest i alla fall. Mm -hmm. Mm. Uh, ett av de bästa spel jag har spelat någonsin. Oj. hänstan. Uh, och det är så här. Det, det, det säger något, för det här är uh, tillsammans med typ Journey och Gone Home. Det spel som jag verkligen har berört mig. Oj, oj, oj. Och det är alla väldigt korta spel. Alltså mm. bara, bara att du, du liksom du, du nämner det här spelet, alltså Beginner's Guide i samma mening som Journey och Gone Home. Japp, det. Är, utan tvekan. Det ja, ja jo, men det är lite sådana jag känner, Okej. Okay. Mm. Mm. Är det bara Steam eller? Uh, jag tror bara Steam, ja. Mm. Eller, finns, finns det inte Mac eller bara PC? Uh, bara dock. Jag spelar på Mac. Kostar typ, när jag köpte det, var det lite extra, liksom typ 80 spänn, två timmar, spela igenom. Och det här är ett sånt spel som jag skulle rekommendera alla att spela. Så även... Detta rekommenderar jag folk som inte, inte spelar spel. För alla kan verkligen spela det, för det finns ingen, det finns ingen svårighetsgrad som så. Oh, utan det är bara upplevelsen. Eh, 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 Linus. Mm? Vi gör, eh, så här. Jag, jag, jag är i sambo nu. Eh, mm. Och hon är ju inte en eh, tv-spelare av rang. Men hon kan uppskatta och tycker det kan vara roligt. Är det här någonting som jag liksom ska dra upp på tvn hemma så sätter vi oss tillsammans och spelar igenom det? Ja, kanske. Jag vet inte, för mig var det verkligen... det är väldigt klart att jag spelade liksom bara helt själv. Och okay. bara, så det bara var jag och spelet. Mm. Men kanske är det något som man kan spela tillsammans. Ja, ja men jag tänker, jag tror, tror att hon skulle kunna... Tror att när spelet sen är slut så förmodligen så ligger jag i fosterställning och grinar och hon liksom så här, vad håller du på med? Nej, <laughs> alltså jag tror, jag, det, det, här, det här spelet är väldigt... Alltså, det går mot saker som de flesta kan känna igen sig i. Mm. Um, så jag tror att de flesta skulle bli påverkade. Och liksom, det är så snyggt hur det alltså, du bygger. Du börjar liksom gå från att vara glad till det helt plötsligt inse att vänta, jag sitter här med en klump i magen som bara växer för att det är så, här, så snyggt hur du jobbar med, med, med små grepp. Mm -hmm. uh, för att, ja, det är verkligen helt toppen. Är det lite så att både du och Niklas kommer kanske inte vilja sätta er ner och prata gotisen med resten av redaktionen om inte alla har spelat det här spelet? Eller? Alltså lite så vill jag att det spelade. Mm. Och det jag är också inte så sånt skönt att man kan hänvisa till sånt här, så här Det är inte som att säga, eh, ja men jag vill inte prata spel om ni inte har spelat Mass Effect-trilogin som mm. är så här, mm. en miljard timmar, utan där typ två timmar. Mm. Bara, bara ren upplevelse. Det är toppen. Anders Brunlöf, du är in the house. Yes, yes. Just no it. sleep. Till Brooklyn. <laughs> Ska du sova efter det här, Anders? Ja, jag fick några timmars uh, chadai under det här dygnet eh, okay. som vi ska prata om alldeles strax. Så att jag tänker att jag håller mig vaken till tidig kväll och lägger mig och tar igen de timmarna då. Ja. Mm. I inledningen så nämnde ju du Peter att du hade kollat på en massa streams i helgen. Ja. En stream bara. Ja. E Spelhjälpen gick av stapeln i helgen. Mm. Och här för att prata om det är du Anders, som har haft ett finger med i spelet. Har du varit producent för skiten? Jag har ju varit lite, lite allt möjligt. Jag har ju varit, eller jag har varit. Vi, vi, vi sa så, i och med att vi, det var fyra veckor sedan vi bestämde att vi skulle göra det här. Och då var det liksom så här, okej okay, nu är det crunch mode från början. Så att alla använde alla sina kontakter de hade, för mm. att nå ut och få och komma åt och, och få upp så mycket uppmärksamhet som det bara gick. Och då blev det, liksom, i och med att vi har bra kontakt med rätt många distar på Svampriket, så blev det att jag tog den kontakten. Eh, men det blev också att jag schema, eller bokade och schemalade eh, det här dygnet som Spelhjälpen mm. pågick. Men, Sen väl på plats så hade jag också en spindelnätetroll som man kanske kan översätta till en producentroll. Så. Kan det vara rättvist att säga att du är en av arrangörerna? Av Spelhjälpen? Aj, ja, absolut. Mm. Alltså. Ni hade ett mål. Eh, ni skulle, målet var att samla ihop 50 000 kronor till Läkare Utan Gränser. stämmer. Första målet var faktiskt 30 000. Vi höjde mm. det sen till 50. Eh, sen fick vi höja det ett par gånger till. Mm. Eh, va, va, hur, hur gick det då? Det gick över all förväntan. Inom första timmarna så hade vi alltså nått över 10 000-gränsen direkt. Och Det kan man väl mm. nästan förvänta sig, för att det har varit bra uppslutning redan inför det här eventet. Men mm. slutgiltig summa kan inte jag ge, för att det går faktiskt att donera hela den här söndagen, i och med att de räknar enkla dagar, den här tjänsten som vi använder. Ja, just det. Men det klockan räknan... tio imorse då? Det räknas då på nu kan jag säga, är ja. 106 200 svenska kronor. Oh. Det är fantastiskt. Klipp in en applåd. <laughs> <laughs> och det är ju då, på det så kommer sen då de tradera som vi som vi hade innan och också fick under eventet så att säga. Eh, alla har ju inte gått ut än för att Tradera har ju bestämmelse för hur, hur kort en tradera aktion får vara. Och det mm. var ju många som kom till platsen och bara, vi har lite grejer så här, signerade merch och, och vill det vara en karaktär i ett spel så här, aktionera på det här. Mm. Så att det är ju fortfarande pengar som, som inte har gått till det här. Så att Uppskattningsvis någonstans kring 110 000-115 000 landar vi. Mm. Och det, alltså det är ju, ja, man blir nästan liksom lite mållös. Alltså, du, mm. Jag har fällt både en och två och fler tårar för ja. det här, för att det är så jävla fint. Och Vi hade liksom en... en um, en, det finns ju såklart en vilja att hjälpa till och det är ju för flyktingkrisen vi gjorde det här från första början. Men det, någonstans så finns det också en vilja i att visa att spelintresserade människor inte bara är rövhål. Och snacka mm. om att de har pull. Alltså. Mm, mm. Ska vi prata lite om själva det här dygnet, Anders? Mm. Vad, de, som inte, de som inte tittade, liksom, om vi pratar lite kring det. Vad, vad som hände eh, där i, i den här studion i Göteborg? Uh, för det var en hel del saker som pågick. Det var en hel del som pågick och uh, man kan ju tro att så här, 24 timmar, det är lite jobbigt att schemalägga det. Men i början var det kanske det. Uh, men ju närmare vi kom uh, 10 oktober, desto mer grejer bara ramlade in och folk ville vara med. Och alltså, till slut fick vi säga nej till folk för att det var för sent och det var för fullt. Mm. Så. Men det inleddes ju liksom med en inledning då fram, från framförallt Johanna Linder som var representant för LUG, alltså Läkare Utan Gränser, som pratade lite om hennes jobb och, och vikten av att hjälpa till vid sådana här situationer. Mm. Sen hade vi en fantastisk Ann-Sofie von Sydow på plats. Som tillsammans Sofie Sydow. Med... Inte sy von Sydow. Det är jag Joss, är det som har lagt till det där von, har, mm. har det kommit fram. På ren jäkla... Det är Ebba von Sydows fel. Max, yes, Max. Har vi, Max har vi sagt. Ja, finns det inte en Ebba från Sydov? Ja, jo, jo. Jo, jo. Jo, jo, men vi skyller på Max. Det, det är den refer okay, det visar ju vad jag är för slags person. Det är klart att man ska referera till Max från Sydov. Ann-Sofie Sydov från eh, The Game Assembly, alltså en eh, spelutbildning i Malmö, eh, var på plats och pratade om, om deras jobb så att säga. Hon hade också en, en kompis så att säga, från, eh, nu ska vi se, de som gjorde The Vision, vad heter det, den studion? Massive. Massive. Entertainment, precis. Var också där på plats. Fantastiskt intressant att lyssna på. I bakgrunden spelades lite Journey, men det var framförallt deras tankar och idéer och dialog som var content, så att säga. Sen då så hade vi Ghost Games på plats, som visade upp nya Need for speed. Vi hade ett inslag från Revenge. Soink Games var där och visade upp deras Zombie Vikings. Image and Form visade upp det hittills osläppta World Heist. Coldwood från Umeå var där och visade upp Unravel som tog E3 med storm. Jag och Samson gjorde ju en retresanbit bit och vi kanske kan komma tillbaka till den lite sen. Absolut. Eh, vi hade ju i finalen som var otroligt rolig att titta på, och snacka mm, om japp. kreativitet. Mm. Herregud. Eh, vi hade Blind Dark Souls. Ja. <här> och, <här> Sjukt vad jag lyckas. Ja. <här> ja, det, det. Det är alltså då Mick som blind med ögonen bundna, ögonen bundna? Förbundna, <laughs> förlåt. Spelar Dark Souls 1 och en, hans enda sätt att navigera är genom rösten då som Fredrik Karlsson bidrar med. Så där han guidar då en, en blind Mick genom Dark Souls som tog sig förbi första bossen och en bit till också. För det är det jättekonstigt. Är sjukt imponerande. Mm. Sen här har vi då den här studien som inte riktigt har ett namn än. Erik Svedengs studio som har gjort Els Heartbreak, som mm. har på plats och, och visade upp Els Heartbreak och pratade om deras produktion. Det här är ju ett evighetsprojekt, höll jag på att säga, men ett femårsprojekt är det i alla fall. Och verkligen ett passionsprojekt och det blev en ytterst intressant diskussion där också. Mm. Svamprikets Destiny-klan eh, försökte men lyckades tyvärr inte hela vägen med Kingsfall, alltså nya destiny Raiden De, de föll på, på slutbossen och tiden tog slut. Mm, alltså Destiny är så, <laughs> sista bossarna ska inte vara lätta liksom, utan man får nöta ganska många jävla timmar innan ja. det. Ja, och de var väldigt, väldigt nära, det var så här. Mm. Dum, inte dumma grejer, men petitesser som avgjorde. Att någon ramlade ner från ett hål eller någonting sånt. där va? Ja, det, det är sådana saker som avgör i slutet. Det, allt måste sitta verkligen precis 100% sitta för att man ska lyckas. Yes. Vi hade Tobias Nerg på plats som speedrunnade i Master, Mega Man och i Shadow of the Ninja. Med varierat resultat ska sägas. Vi hade lite teknikstudier där också som gjorde det svårt för honom att få en riktigt bra tid, men jag har varit sjukt imponerad av honom ändå och det var framförallt en intressant diskussion och en inblick i kulturen speedrunning. Mm. Sen hade vi då Alexander Milton och en kollega som jag inte kommer ihåg namnet på tyvärr, men <laughs> de var där från Swedish Game Assembly. Nej, förlåt. Swedish Game Awards. Yep och visade upp en rad olika spel som de kommer i kontakt med. Sen hade vi då Alexander Berggren som visade upp Alvas Awakening. Alexander Berggren är ju en gammal Retroresan-lyssnare som numera gör pixelart åt spel och gör det fantastiskt bra måste jag säga. Jag har sett ganska mycket från Alvas Awakening. Alltså, mm. för mig, jag tycker att det, det ser fan riktigt bra ut. Det ser riktigt bra ut. Det är ju, ett låtsas beskrev BG det för mig. Att de, de vill verkligen ha näst-estetiken rakt igenom. Men ja, det ser bedårande ut. Men bedorande. vänta, Alexander Bergren, är det bg Pixeln? Ja. Ah, Titta, ser. Ser, <laughs> han, hans namn har hängt med genom åren. Ja, verkligen. Sen är det lite otydligt vad som hände efter det. För jag, det var här jag fick lite charai så mm. Men i schemat så var det lite Rocket League, i schemat var det lite Tower of Fall, och sen var det en avslutning där vi konstaterade då att det här är en större succé än vad någon någonsin hade vågat eller hoppats på. Mm. Så. så ett fantastiskt dygn där alla inblandade, både de som kom och gästa och vi som, vi som jobbade med det här, bara levererade mer än vad vi liksom, kan säga. det, Vi backar till initiativtagaren Adrian Madden från Göteborg, som i tankarna när han åkte hem från jobbet, tänkte att det vore nice om några stycken samlade sin soffa, streamade lite och uppmanade till att donera. Det här var ju mm. då när de här Facebook-bilderna spreds på Facebook mm. från flyktingkrisen. Och från det, från att liksom några kompisar skulle samlas i en soffa och streama en kväll, så blev det det här. Mm. Ja, det är sjukt imponerande. Fyra veckor att råda ihop det här. Det har varit intensivt, men vi har också haft oerhört kompetent folk som har gjort ett oerhört starkt jobb. Mm. Alltså jag vet att jag tittade en... på det bara alltså, tänkte att det var jävligt snyggt ihop, alltså bara, bara, bara hur det såg ut och liksom, professionaliteten som ändå fanns där. Ja. Eh, vi hade en extremt begåvad teknikgrupp, vi hade bra förberett, vi fick vi hade jättetur när det kom till lokal, vi fick låna Freelance Design, heter de som gör, de gör mobil och webbläsarspel. Eh, hade en jättestor lokal i centrala Göteborg som vi fick låna. Bara sådär ändå, vi fick låna allt från kablar till skärmar till liksom, kringutrustning. Inga problem. Verkligen hur mötesgående som helst. De klev in och donerade en stor summa pengar dessutom. Mm. Stor eloge till dem. Stor eloge till dem. Och det, det, alltså jag kommer säkert att missa någon här, det, jag är så tacksam så att jag vet inte vart jag ska ta vägen. Men ja, det har bara varit fantastiskt kul. Shoutouts till Bamse också kan man säga. Ja, Bamse inom citationstecken. <laughs> som går in ja, då när, när, när donationerna har börjat liksom, tyna ut och vi är inne på de riktiga rävtimmarna. Så går en anonym eh, donationsgivare in och citerar ett, det som sägs vara ett Bamse-citat. Mm. Är man stark <laughs> så måste man vara snäll också eller någonting i den stilen. Och donerar 24 000 kronor. Mm. Det finns teorier om vem det är, men det behöver vi inte gå in på. för Vill personen vara anonym så, så ska hen få vara det. Mm. Jag kan säga att det var inte jag. <laughs> det var inte du. nej, Det var inte dina V75-vinster. No. Nej, det var inte det. <laughs> för om du vore stark Ludde, då skulle inte du vara så snäll. Nej, just det. Va? <laughs> nej alltså, det? Ja, ja. Men, men, men om vi ska, liksom, om vi ska, om vi ska nu liksom så här, ja men nu, nu jättekul. Det här gick vägen så otroligt mycket mer vägen än vad det hade räknat med. Mm. Men om vi liksom... Så här, ja, men nu, nu, kul, så. Men nu, nu, det, har ju, det, händer, det händer ju saker under streamen nu som, som kommer göra impact på, på Svampriket och resten av Spelsverige nu. Mm, ja, det tror uh, jag. Ja, det var ju så. Du och vår gamla kollega Samson Wiklund hade ju yes. en reunion. Yes. Uh, den ni spelade Det är faktiskt ganska dåliga spelet David. Uh, Super Mario Sunshine. Det är som vattendelare. För alltså, sen det blev klart att Mario Sunshine var spelet vi skulle spela, så har, det, det har verkligen varit högt och lågt och ingenting däremellan. Mm. Det är ingen som tycker det här spelet är mediokert. Antingen tycker man att det är det bästa 3D Mario-spelet eller så tycker man att det är totalt värdelöst. Ja, uh. uh, men då. Uh under, nu när liksom, har det gått en tid efteråt. Hur planerat var det här? Att du och Anders, eller du och Samson sa att om vi får in 50 000 innan midnatt så blir det en säsong till av Retroresan? Alltså, jag kan ju... Jag måste ju vara ärlig här. Mm. Fem minuter innan vi gick in. Okej. Okay. Ja, men det är okej. Okay. Ja, det känns bra. Ja, var, var det lite så att ni sa det och tänkte För det kommer inte hända? Nej, alltså vi ville ju, och, och, hur ska man förklara det här? Eh, det kändes väl som att vi hade det i oss, tror jag. Mm. Vi har nog känt av det. Det här har vi inte vi pratat om, men nu talar jag bara utifrån mitt eget perspektiv. Eh, men om det är för en god sak så är jag definitivt redo att göra en fjärde säsong av Retresan. Det som ska sägas nu då på en gång, det är att det inte är gamla Retresanformen i form av varje vecka, så utan att vi kommer ha ett mer löst, men ändå hyfsat kontinuerligt uh, utgivningsschema, eller vad man ska säga. Mm. Uh, men det kommer en fjärde säsong. För att <laughs> vi sa ju fram till midnatt så ni på er att nå över 50 000. Då låg vi någonstans på 41-42 000 någonstans, och det bara rasslade till, så var vi upp långt över 50 000. Ja, jag, jag tror jag var, räknade in det där att det var ett, kvart 20 minuter tog det för retroresan fansen att samla ihop 7 000 spänn. Mm. Armen är stark. Mm. Mm. Men det här då, ryktena säger att det blir en säsong 5 och sex också. Ja, det där är ju lite annorlunda. va mm -hmm. eh, Det finns olika teorier om det här, för det som sägs, om jag minns det rätt, det är fortfarande den här midnattssplitten. Eh, okej, okay, okej. Okay. Eh, det som kan konfirmeras, det är att vi når också 70 000, och därmed så har vi också lovat en, en tredje säsong av vår andra podcast, Skitsnack. Ja. Så du vet det här, du, du känner ju mig Ludde. Jo. Och hur jag har behövt skala bort saker för att ha tid med annat. Eh, jag kommer ju vakna upp i en ny värld imorgon, känner jag. Ja. Men jag kommer sova gott i alla fall. Mm. <laughs> <Framförallt>. <laughs> ja. Alltså för, ja, ja. Så ni menar alltså att det var, ni sa innan midnatt så var det det som gällde efteråt på allting också? Ja. Fast alltså nu kommer du göra fansen så ledsna, Anders. Ja, men alltså, det är ju ingenting som säger att det inte kommer en säsong 4 eller 5 bara för det. Men alltså, det, det blir det blir Vi ska ju försöka att inte stapla för mycket på oss redan från början. Nu fokuserar vi på en fjärde säsong först och främst. En, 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 det kan vi säga i alla fall. En fjärde säsong av retro that is confirmed. Det är garanterat. Ja, vad bra. Vi, vi vill dock inte säga riktigt när det första avsnittet kommer. Vi, vi har ju satt sagt att vi gör ett riktigt avsnitt av Sunshine, i och med att det blir väldigt svårt att ge en rättvis bedömning mm. utifrån den lilla speltid vi hade under spelhjälpen. Så. Det låter ju briljant tycker jag. Mm. Faktiskt. Tyckte jag också. Undrar om man ska gå tillbaka till sina Retroresa lyssnadagar då, så att jag liksom ska gå och hämta mitt Sunshine från källan och också spela det till avsnittet det och, skriva in och, skri och skriva in kommentarer sen. Det vore ju fantastiskt. Faktiskt, det borde man fan göra. Ja. För då blir det så ja Ludde säger, och så blir den här, när ni du det är mysigt. lite. Ja, jag vet. Det är, så här. Det är som att gå i barndom, fast ändå inte. Liksom. Ja. Jag, har ju, jag har ju försökt liksom utvärdera det här för mig själv, för att jag är ju en sån som annars tror på att, alltså är vacker vackert utifrån att vi gjorde tre säsonger och that's it. Mm. Fast jag tror att det här blir lite en, eh, retresan a new beginning, eller a new hope eller vad du nu vill kalla det va. Att jag, jag tänker mig att det är lite som senaste sången av Arrested Development. Det är, så här, det är, det är typ samma men lite annorlunda, är mycket av, av så här, att det är en hyllning till det som varit tidigare. Ja, och lite sämre tror jag det kommer vara <laughs> faktiskt. Men vi får se, vi får se. Ni kommer ha bra ljudkvalitet ja, den här gången. Det kan man väl hoppas på i alla fall. Alltså, det känns som att när ni sa eh, säsong 5 eh, och 6 också, ja. om vi når 100 000. Ja. Det, om jag känner er rätt, var en sån här grej, det händer aldrig. <laughs> liksom. ja, ja, definitivt. definitivt. Ja. Då, var vi, då hade vi precis passerat 50. Liksom. <laughs> ja, och kände att det tickade på ungefär i samma takt hela tiden. Där. Yes. Och hade inte den här 24 000 kronors grejen kommit så hade ni inte suttit där heller. Nej, så är det. Den, den hjälpte ju till, och den var ju, den var ju strategisk, för att efter den här 24 600, tror jag det var till, exempel, till och med, så landade man någonstans på 99. Så att det, var ju liksom inte, det, var, det var så precis inte över 100 000. Som mm. att personen i fråga ville att någon annan skulle, skulle föra oss över den magiska gränsen. Mm. Tänk, tänk om den donationen hade varit öronmärkt, retro-resan säsong 5-6. Oh my god. <laughs> ja, då, då hade jag suttit här och garanterat det. <laughs> ja. Men summa summarum är att förhoppningsvis kan då de här pengarna komma till folk som behöver det allra allra mest. För att jag kan sitta och gnälla över att jag är trött, jag kan sitta och gnälla över att nu får jag göra en massa podcast men i slutändan så lever jag ett väldigt bekvämt och väldigt tryggt liv. Det, gör mm. det är det många oerhört, oerhört många runt om i världen som inte gör, och förhoppningsvis kan det här hjälpa till i det här arbetet. Jag tror att hundratusen går ganska jävla långt för, för att hjälpa Läkare Utan Gränser, alltså på mängden människor det kommer att hjälpa, de pengarna. Liksom. Jag hoppas det. Mm. Eh, men Anders, ha, har du någon koll på, jag tänkte om, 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 om det är någon idé att plugga för det här nu. Ja, för du nämnde ju att det fortfarande är aktioner på Tadera som pågår. Mm. Har du någon bild av om det är någon som fortfarande pågår idag tisdag? Inte tisdag. Utan det är eventuellt någon, nu bara jag Men det är eventuellt någon som går ut på måndagen där. Okay, okay. Eh, men tisdag, inte vad jag vet. Nej. Eh, som sagt. Men sen mm. är det ju så. Sen är det ju så att vi samlade in, all, alla våra intäkter går ju till eh, Läkare Utan Gränser, och det är inte som att det är omöjligt att donera till Läkare Utan Gränser även på tisdag. Nej, Nej, precis. Så känner man att man var sen till matchen men vill ändå hjälpa till så gå in och donera, alltså det är inte svårare än så. så pengarna behövs lika mycket nästa vecka. Mm. Men någonting som, som folk är nyfikna på, i alla fall jag är det vet jag. Jag vet inte om det är någonting som du, du kan svara på nu, men kommer det här, kommer spelhjälpen komma tillbaka? Kommer det bli något liknande liksom, initiativ från, från erat håll då, som har hållit i det här arrangemanget nu? Eller är liksom, har luften gått ur nu? Och bara Nu har vi gjort det här. Eller känner ni liksom att det här gick ju bra, det här kan vi göra igen? För att man, man, gör, man gör ju nytta när man gör sånt här så att säga. Ja. Alltså, någonting kommer ju definitivt komma från den här gruppen som har jobbat med det här, för att vi hade som sagt ett oerhört kompetent gäng som var, hade liksom spetskompetens inom olika områden också. Så att, att för mig att vara spindeln i nätet, det var ett väldigt enkelt jobb. Alltså, jag har träningsverk i mina ben för jag har sprungit som en, som en idiot, men saker och ting har liksom funkat för att folk är så jävla duktiga. Så. Mm. Um, vi ska ha en utvärdering om två veckor i, i hur det här gick, vad, vad gick bra och vad kan vi göra bättre? Och då finns det en nästa gång klausul där. Så det är absolut, det kommer ju komma någonting. Men mm. om det blir spelhjälpen 2016 eller om det blir någonting annat, om det blir till våren, om det blir till hösten eller någon annan, något annat tillfälle, vill jag inte och kan inte svara på nu. Nej. Så, Karina, jag, jag tror att många kanske tänker att det är just nu det var poppis för att flyktingkrisen är så stark. Men mm. det är ju bara vad media visar. Ja, Sådana här pengar behövs hela tiden, ja, alltid. Alltså, en stor inspirationskälla är ju musikhjälpen, och, mm. och, och den, den pågår ju varje år. Man, man hittar liksom mm. bra cases varje år. Och jag tror Japp. att om vi, om, vi, om vi blickar framåt till hösten 2016, så kommer det definitivt finnas folk som behöver hjälp då också. Mm. Det finns det alltid. Ja. För, för övrigt kan jag då säga att Unravel också är troligtvis det absolut hetaste spelet jag någonsin rört vid. Det är så? Bra, någonsin. Bra. Ja, men alltså, I och med att vi fick ju testa då, där, allt, eller där, vi, där, där, där Martin Salin tog med sig till oss, det var allting mm. de hade gjort. Det visste han inte om på förhand, men, men, men <laughs> uh, det, var, det var vad han hade fått med sig så att säga. Eh, så det som syntes i streamen, det var vad han kände sig bekväm med att visa. Jag har fått lite mer, jag ska inte gå in på det i, i respekt för den här studien, men jag kan bara, jag kan bara hypa det här spelet sinat synas. Helvete, helvete det var vad snyggt och bra och vackert på alla sätt och vis. Det vara. Och den Martin som gav ett sånt bra intryck på, på E3, en av de härligaste människorna jag någonsin träffat. Vad lycklig du låter, Anders. Ja, men det, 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 det har varit en sån endorfinstinn eh, helg, rakt igenom. Alltså, vi ska säga det, vi kom ju, vi, jag jobbade sent på fredagen, vi brände iväg till Göteborg, och vi, vi stötte på teknikstrulpatrull på en gång. Eh, och, jag som har jobbat nära Tobias, då, som var en av de teknikansvariga, har ju sett han på nära bristningsgränsen ett par gånger, och han var där igen, men han tog sig igenom tunneln och kom ut på andra sidan. Och visst, 9.45 till 10.15 på lördag förmiddag så var det inte kul att stå nära honom, eller försöka kommunicera med honom. Men eh, han fixade det, som han alltid gör, för att han är Tobbe Fix. Tobbe fick fan vilken är. Ja, ja. han är. Han är inte ensam i, i det arbetet ska jag säga. Viktor Clausson ska nej, nej. minst lika stor eloge för han har varit oerhört behjälplig, både när det kommer till hårdvara, när det kommer till mjukvara och allmänna liksom, tips och råd och rön. Och Det finns är... en rad andra människor som också ska ha den här uh, feedbacken. Alla finns, att hjälpa, eller, alla finns att läsa om på spelhjälpen.nu. Mm. Spelhjälpen är all lära men livet på svampricket tickar ju på som vanligt. Och nu har det blivit dags för oss att involvera lyssnarna. Och jag vill säga så här, snälla. Skicka in frågor till oss. Funderingar. Det är väldigt snålt med sådant. Och jag känner att vi... Nu när Retroresan är på väg att göra comeback, då måste vi visa att även svamppod har har en sån base, bas, fan, kommer börja konkurrera med Retroresan nu känner jag. In-house-konkurrens. Ja, ja, ja. Jag, jag kommer verkligen känna det. Nu, nu, nu det är det jag som styr liksom <laughs> Under, alltså, när, när Retroresan tar, drar igång, jag kommer ju liksom gå in och skriva så här elaka kommentarer anonymt och sånt på Retroresans inlägg och sådana saker. Ja, ja. Eh, men får jag, får jag, någon jag bryta så... in dig? Jag här, får jag bryta in här? <laughs> Jag, jag glömde nämna det också när vi pratade om Retresa, men vi, vi, vi tyckte ju om att uppmana till donationer och även till eh, aktionerna som vi hade. Ja. Och I slutet av vårt segment så hade vi Martin Lindells bok eh, signerad av självaste Martin motherfucking Lindell. Mm. Eh, och vi ville liksom, Den låg någonstans kring 3 400 och vi kände att det ska fan vara fyrsiffrigt på den här boken, för den är bra och Martin Lindell är bra. Så vi, vi lovade att Retresan skulle ge ett live-avsnitt också. Ah. Just det. Eh, om den kommer över 1000 spänn, vilket den gjorde för att armén always pulls through. Okay. Eh, eh, så det, det blir ett, minst ett live-avsnitt under säsong fyra, eh, ah. vilket jag tycker ska vara en svampodd produktion Eller en svampriket produktion, ursäkta mig. Herregud. Ja. Mm. Det här breker jag till er nu, så det är lite så jag jobbar. att ah. oh. Live under inspelning. Så bara, så. Men, ja, ja. Let's go, säger han. <laughs> Förresten, det ska heta Retroresan.se nu. <laughs> Nej, alltså vi äger inte ens den domänen längre, så det här ja, är ett problem det. jag måste dela med imorgon. Ja, just för det. Det, här... det finns ju någon, ja, om man Jävla går in några kasinosajter och skit. Ja, det... visst är det så? Ja, det är som olika. hade köpt den. Det måste de ha gjort på flit, ju, för de visste att ni hade många besökare, ja, men... typ. Ja, absolut. Alltså, Linus har väl bättre, ja, både Linus och Peter för en del har väl bättre koll på det där, att alltså, sidor som har en stadig trafik Monitoreras av sådana här, för att se, sedan liksom huggas när domänen släpper. Mm. Så har jag tolkat uh, det som i alla fall. Expires uh, 28 maj 2016. Hur gissar den nu? Men då är det konfirmerat. Konfirmerat? <laughs> <laughs> konfirmerat <laughs> att, att resan kommer tillbaka maj 2016. Men vad betyder konfirmation <laughs> då? Konfirmerad gör du för att du konfirmerar din, din, ditt medlemskap i Svenska kyrkan. Nej, ja. man gör det för att få en Xbox. Hallå! Eller en moped. Ja, ja moped var det på min tid. Ja, det min en jävla Xbox när jag var liten. Nej, jag, har inte, jag har inte ens konfirmerat mig. Jag bara går utifrån rykten. Men, ja, men konfirmerat vi kan, vi... är en helt okej okay och, och bra svensk översättning mm. Okej, okay, vad bra. Men är inte du konfirmerad då... Anders? In... Jag är. Peter? Nej. Nej, det, det är bara, då kommer ni, Linus och Peter kommer brinna i helvetet men annars kommer ja, jag har jag också inte gått ur Svenska kyrkan sedan dess. Så. Har du? Ja. Men gud! Du är ju typ... Speciell plats för sådana som det är, ja. det är <laughs> Jag är <laughs> konfirmerad och sen gått <laughs> ursäkt men Men vi kan inte, inte säga att det blir maj 2016 Nej. bara för att domänen går ut. då Retroresan.se expirar då, men det ser ut som att de har förnyat den tidigare. Alltså, vi kan väl uppmana alla som lyssnar att gå in på retroresan.se i alla fall. Nej, gör om, om ni går in det. Gör det med, med Unvisit i så fall. Yeah. Unvis.it, så Unvisit. Uh, är, är jättebra, för att vi vill inte ge dem klick. För, att det, där, ja, det, är, för att det är en sida som sagt. Den är så vidrig. Men åter till, till våra, lyssnarna här. Uh, Tetra har faktiskt steppit upp up och uh, mailat till oss. och Det kan man göra på svamppodd för hon, hon hörde att uh, vi verkar ha lite skralt med frågor. Så hon tänkte att hon skulle hjälpa till lite. Fantastiskt mm. bra. Och Då skriver Tetra så här att om vi fick välja en franchise som skulle få en Disney Infinity-linje komplett med figurer och spel. Vilken skulle ni välja? Oh, det herriget. finns inga krav på att det ska vara barnvänligt när det kommer till innehåll. Roligast blir det förstås om ni väljer något som inte faktiskt som inte faktiskt kan bli en Disney Infinity-linje på riktigt. Välj fritt bland böcker, filmer, comics och tv-serier. Själv skulle hon välja Harry Potter. Men det skulle vara en katastrof för hennes ekonomi och och, eh, hennes studier. Alltså, den, den tanken är ju bara... Mm. En Harry Potter? Ja. Har du spelat Harry Potter-spel förut, Linus? <laughs> ja, jag har ju tyvärr gjort det. <laughs> jag spelade faktiskt ett på Playstation 2 som jag tyckte var roligt och då, då, så, då såg det fortfarande ut som att det var Cartoon-Harry. Mm. Jag vet att jag spelade ett som var baserat på, på filmen, som filmen till PC, baserat typ på mm. första filmen, så var det så här, jag tror inte det var så bra, men jag minns att jag tyckte det var ganska kul då. Harry Potter borde alltså, har att man det, det blir ju lätt att man går tillbaka till så här barndoms, eh, när man själv var en liten pojke liksom, ett litet barn, så, så att spontant He-Man, Transformers som vi har pratat ja, ja. tidigare om. Jag, jag satt och höll på he där också. Mm. Jag, jag tänkte ju nu på, alltså he är ju logiskt för att det var ju leksaker ändå, men jag tänkte om man ska ta något helt annat, Watchmen. Oj! På mm, mm, mm. riktigt mörkt. Sätta upp sin ro, lilla Roy där på plattan. Men inte så många figurer då? Men man, kan ju, man skulle ju kunna göra så att de börjar med The Watchmen, som ändå är ett tag. Sen kan de ju ta en uppföljare. Om man ska vara riktigt det och köra The Minutemen så kan de så utöka universumet lite. Mm. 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 De heter det va? Minu de innan Watchmen? Ja, precis. De innan. Ja. De som The, The Comedian var med i också. Mm. Så, mm. Samt med Silk Spectres mamma. Eller, ja, precis, eller hette hon Silke Spector? Silk Jag vet inte. Mm, precis. Det skulle vara skitbra. 18-årsåldersgräns 18 års åldersgräns DLC. Mm. <laughs> Skitblodigt. <laughs> <laughs> Nej, men, ja, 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 jag väljer He-Man direkt, men det är för att jag, jag, jag kan typ inte få ut tanken ur huvudet på ett Moba med He-Man karaktärer, för att det, det skulle passa så jävla bra. Det finns perfekta roller för alla i he universumet att ha på en spelplan som eh, League of Legends eller Dota. Mm. Mm -hmm. Jag diskuterade he i en, en annan podcast. Um, he ser ju ut som en människa, Mm. Och hans liksom, familj och hans eh, allians, att säga, ser alla ut som människor. Mm. Han är ju rest... väl? Hans mamma är människa, mm. från jorden. Mm. Ja. Mm. Resten av Eternia ser ju snarare ut som det som Skelettar kommer dragandes med. Nej nah, fast du, alltså, om du tittar på serien, Anders, där, där de bor och så där, det är ju fullt med människor. Ja, det, är det, är så. Så, det är inte så att det att bara är liksom Himan och hans gäng som är mänskliga. Jag funderade om det var någon vi, sån här ockupation av Eternia. Jag, jag tänker det är lite med, med svampriket. Alltså, Mario och svampriket. Prinsessan Peach är ju människa, men typ ingen annan. Men Mario och Luigi är väl det? De är är slags... slags prinsessa prinsessa över ett kungadöme, som hon uppenbarligen inte är därifrån utan hon bara så här, typ, post. Så man använder två rörmockare som en personlig armé för att slå ner alla som ställer sig den två italienska rör, Det finns det Två italienska rörmokare. Ja. Det finns svampmänniskor, och så finns det toadstools, och så människor och så italienare. Ja. Är inte de från Brooklyn? Från början eller någonting så? Ja, fast det... Är inte det bara i filmen? Nej, för mig alltså, någonting så här, italiensk härkomst, men Brooklyn. Jag tror också att det är något sånt. Ah. Alltså, om man skulle liksom lä läsa Lore och Backstory och och Luigi, <laughs> så är det något sånt. Men vi, vi som har en, en viss ålder inne, vi vet ju att förr i tiden så följde det med instruktionsböcker där det stod mycket mer ah. om karaktärerna. Ja. Fan. Och där så har jag för mig att det stod någonting i stil med Brooklyn. Och, och karaktärerna i instruktionsboken såg aldrig ut som de gjorde i själva <laughs> spelet. <laughs> Nej. En annan line som skulle passa, det tänker jag, alltså typ eh, Kaiju-universumet med Godzilla. Så här olika mm. monster. Ja, det skulle ju vara ballt. Om mm. man skulle kunna göra en bra kontroll då, hur man kontrollerar ett monster. Mm. Och inte som... <laughs> Senaste Godzilla-spelet. Har, har jag Så. berättat det? hur jag höll på att göra bort eh, mig lite på, på lokala spelbutiken här i stan. Mm, jag, jag står där inne och hänger för uh, vår för detta kollega Sandra, hennes pojkvän jobbar ju där. Mm. Så kommer det fram en snubbe med Godzilla i handen till PS4. Så säger han mm. till Dennis, det här spelet, är det något bra? Dennis bara, jag vet inte, jag har inte testat. Men han vet ju. Ja. Såklart. Ja. Det måste han ju göra. Men ja. då kliver jag in. Jag bara, du det där spelet är <laughs> <Säger jag. laughs> Och så kom jag på att... Alltså Dennis, det står i Ja, Dennis ville ju, sälj, vill, vill ju, vill ju sälja det där. Så ja. tur var så, han bara, äh, jag testar det ändå. Så, här, så han köpte det. Men fy fan vad det gjorde ont att se en person gå och köpa det spelet till fullpris. Ja, <laughs> oh, gud. Ah. Det är och lite glad så här, att nu ska jag få spela ett Godzilla-spel. Jag tycker att det var ganska roligt så här med typ början i det spelet. Nu pratar vi om spel igen här. Men ja. att han, det kändes lite så här kul, campy, 50-tals, 60-tals action med monster liksom till en början. Men sen när man väl började spela och kontrollerna, man bara nej, nej. nej det går ju inte. Det går inte. Not going anywhere. Nej. Matrix, skulle det vara något? Omöjligt. Alltså jag blir så jag tänker såhär, det är så svårt, för man tänker det måste finnas en uppsjö av eh, karaktärer. Mm. mm, Matrix har ju inte jättemycket, alltså man kan köra gänget, men jag menar, är... hur mycket vet man om alla av dem? Nej alltså, men, men, det är det som, alltså Disney infinity alltså, det finns ju, jag menar nu när Disney Infinity 3.0, två av karaktärerna, liksom, första batchen av figurer som kom, då är två karaktärer från är ju med då. Mm, alltså det är figurer du kan köpa. Men de har ju liksom inget äventyr, utan de kan ju du bara glida omkring med i toyboxen så att säga. I, i den öppna, Minecraft-aktiga världen som även okay. är en del vilka, vilka av Disney-filmen. är det? är, det, är, det... Det är oh. tjejen och killen. Okej, jag tänkte ändå säga typ... All the Jeff Bridges och Young Jeff Bridges <laughs> ah, som <nej>. är creepy <laughs> animation. äckligt ju! Ja. Så jävla dåligt. Ja, det Dock gillar det jag alltså den så... filmen. Alltså bara från Legacy. Jag gillar den. Ja, och... ska jag rödfilmen är musiken. Ska ta en liten sån här from left field. Mhm. Mm Astrid Lindgren-karaktärer. Jag trodde du skulle säga Asterix och Obelix. Då hade jag skrikit rakt ut. Ja! hade jag skrikit Det är också då. en jävligt bra idé. Mm. Ja, jag, jag, jag trodde att du skulle säga, vad fan är det heter den här fotbollsserien? Buster? Nej, alltså, tv-serie och böcker. Åshöjdens BK. <laughs> ja. det den hörde vi första säkert. Anders kommer säga Åshöjdens BK. <laughs> Limiterad ut utgåva av dödgrävare. Liksom. Helt jävla fantastiskt. Alltså den tv-serien var ju skitbra! Alltså. Jag har aldrig sett tv-serien, jag har bara läst böckerna. Oh, I, Min, mina föräldrar pratar varmt om tv-serier. Det är så jävla på IF över Åshöjdens BK <laughs> så det finns inte! <laughs> jag tror på IF och Skogs FF har vissa liknande drag, helt ärligt. Okay, okay. Skogs FF, är det med G.H. också då? Ja, <laughs> s k jag har snyggt med ett F H där. Fatt de, Fatt de i skogen. Um, ja. <laughs> alltså, Byn heter Skog. Ja. Har du spelat i Skogs-SF? Ja, det var, oh, okay. min, det var min karriär. Ja. Gulgröna gul städer. Det hade vi också! <laughs> <Vad fan? laughs> det finns heter de som var billigast. Ja. Men, Sen bytte vi så vi blev rödvita, för det är Knutby IFs färger på flaggan och loggan. Sådär, så men men seriöst. Jag hade, jag hade rödvitt i mitt fotbollslag, det spelet. IK Nordia. Jag hade också rödvitt. Men äh, byn hette Skog. Ja. Det tycker jag är så... <laughs> Vad är det här på stället då? Äh, En skog. Ja, det funkar. <laughs> Skog ligger alltså i tät ansl anslutning till i eh, mitten av Hälsingland. Jag älskar så här ortnamn, jag tycker det är finns någon by som heter typ Grop? Jag vet ett ställe som heter Djupa. Ja, det finns massa snuska namn också. Jag ja, ja. Att, det premierat deskriptiva Vi är långt namnet Skog eller Grop. Vi är långt borta från ämnet nu. Jag bor i yeah. grop. Men, men, tänk, men, uh, tänk, tänk efter om, om Astrid Lindgren. Karaktärer uh, alltså, så här, det finns ju de som man, man gillar och det finns de som man inte gillar. så mycket. Men Hon, har ju ett, hon hade ett fantastiskt sätt att berätta om, om världen. Och, och liksom, det är väldigt olika världar. Fort nu, popquiz-hot Vem spelar Jum-Jum i Mio, uh, no, Mio? Ja, men han... Uh, Christen Bale. Bale, Christian uh, Bale. Bale. Ja, Vem spelar Ridakato? Christopher Lee. Pass. Mm. Christopher Lee. Skitlänge så jag såg den filmen. Så jävla bra låt. Ja, det är den. Det är um, den. Men jag, håller du med, ska du inte göra en Bröderna Lejonhjärta-film? Ja. Det är balt. Mm. inte det typ eh, Alfredson som ska regissera den? Det. det. är också ballt. Mm. Det är skitcoolt ju i så fall. Det kan ju jättebra. Men Astrid alltså, det är ingen... Och Astrid och där vet vi, du det skulle vara en uppsjö... Uh, figurer i alla fall. Uh. Ja. Det är ju samma sak om man går till så här klassisk skräck franchise alltså, jag, jag tänkte först Twilight, men det är ju lite... Alltså, jag, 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 <laughs> klassisk jag, jag skräck franchise <laughs> ja, Jag, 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 jag kommer till klassisk skräck sen, min, min första tanke var Twilight, uh, bara för att så här, så, och jag ska inte basha på Twilight, jag tycker inte filmerna är så hemska. Nej, de är faktiskt inte jättedåliga. Nej. Men, men om man sedan då backar till klassisk och liksom kör hela Fra Frankenstein, hela Dracula, alltså kör verkligen de ja, men, ikonerna. Ja men köra något hack and slash äventyr, där det kan vara liksom allt från Frankenstein upp till Jason Voorhees liksom. Ja, <laughs> Pinnhead-figur liksom, som bara går omkring lite sakta. Annars så skriker ju The Walking Dead. The Walking Dead skriker, <laughs> skriker efter någonting sånt här. Skulle du vilja ta, ta det ännu längre då och ha typ Lovecrafts universum? Spelet doesn't make any sense essence, man är bara en hög med tentakler som bara piskar igenom Nej. banan. <laughs> <laughs> um, jag, jag tänkte när vi var på förra ämnet, typ Bert. Sätta klimpen på det. <laughs> <laughs> Jag förstår inte vart det är på väg någonstans längre. <laughs> <vet det> <laughs> Lill-Erik ja, liksom. ah, är fantastiskt. fantastiskt. Det finns två versioner av Lill-Erik, det är pre och uh, post pubertry, eller oh, ja. <laughs> ja, just det. pubertet. he Hunters. <laughs> <laughs> Men då, då, måste vi, då måste vi fortsätta nu. Men på samma mm. sätt som att det liksom släpptes två tronfigurer som man har i Toybox. Då borde ju Ron och Ragge komma som oh figurer också. Oh <laughs> så man kan vara. så kan man låsa upp Forden. Så man kan köra omkring med <laughs> den i Toyboxen. Första bossen är Bernst-Gunnar. Ja, ja, ja. Gud, ja. <laughs> och det, det är på lacken! Det enda man kan bygga är korvkiosker också. Oh. Ja. Jävla skit alltså. Ska de återförenas? Jag vet inte. Eller gjorde de bara det på den här galan för någon vecka sedan? Ja, jag, jag vet inte. För det är väl någonting som inte behöver en comeback? Ja, absolut ja, nej, inte. Verkligen inte. I stil med Retroresan? Ja. Nej. <här> <här> nej jag hoppas inte heller det. Här. Det vore kul att se vad de kunde hitta på, men det skulle ju det skulle bli liksom Dr Mugg. Mm. Mm. grej av det. Och det är ju vad hon är också, det är bara att man såg det i en annan tid. Målet är ingenting, på... Forden är allt. Ni tittar inte på barnprogram, <laughs> uh, men Fredrik Granberg är inblandad i ett nytt barnprogram som går nu på fredagar på Barnkanalen. Okej. Okay. Uh -huh. Ni har glömt bort vad det heter. Uh, uh -huh. Men det handlar om Drak-Olle. Det är alltså Markolio som är Draculas typ bror, och han bor eh, med sin familj typ en förort i Stockholm. De har flyttat dit. Vad eh, fan heter hon då, som spelar hans fru? Men det är hon som... Hon, Petra Mede. Ah. Som spelar hans fru. Och så är det... Vad fan heter, oh, vad heter Annika... Vad heter? Nej, Annika... Vad oh, fan heter hon? Hon som hade typ listan. <laughs> det svenska... Oh, gud, jag är så gammal. Vad <laughs> fan heter hon? Ja, men det är hennes dotter, och hennes dotter har exakt samma fyrkantiga huvud. De är jättelika. Sen är det han som spelar Håkan i de nya Sune-filmerna. Han spelar deras adopterade son som är en varulv. <skratt> <skratt> så det är liksom den här familjen. Och Fredrik Granberg spelar skelett som bor i en garderob. <skratt> <skratt> och det är, alltså det är, alltså när jag tittar på det så är det så här... Ja, men det här är ju vad Ron och Ragge var för mig när jag var liten. Det är, liksom såna, det är den nivån på skämten. Så att, ja, många skämt ja, <sk ja. Nej, nej. men ja, det borde vara kanske. Ja, uh, uh, nu vet ni det. Nu kan ni gå in på det Jag tycker det var en jättebra fråga. Det finns ju en hel kultur i öst som bara skriker efter något liknande. Titta på alla jävla anime som mangas. Och vilka karaktärsgallerier de sitter på liksom. Jag, men... alltså, jag, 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 får ju lite ståfräs över en Silver Silverfang-koncept. Annars skulle jag vilja ha en Studio Ghibli-linje. Ah, ja, ja, ja. Visst, visst. Men Avatar the last airbender? Oh my god, ja. Mm. Mm. Kommer förmodligen inte hända. Ska, ska, ska vi avsluta det här segmentet med att bli lite seriösa nu då? Jag menar, de har ju haft Marvel nu, och de har ju Star Wars, och det jag vet nu är att 2016, i mars 2016, då kommer det ett nytt Uh, Avengers uh, paket till Disney Infinity 3.0. Mm. Och 2.0-figurerna som man kunna, alltså kan vara med i det äventyret. Och det är då det kommer en ny Captain America och uh, Hulkbustern. Den har du ju du sett på riktigt Linus. Den är, är ju så jävla så, snygg. Ja. Och så var det någon karaktär till. Så själv, Givetvis kan du ju spinna vidare på, och jag menar, är det inte typ runt där någonstans som Typ nästa Captain America kommer komma eller något sånt där. Jag tror det är mm. um, ja, ja, du men, ska få fortsätta för du var på vägen, ja, men, men det jag tänker så här, vad, vad, vad kommer vara nästa grej då som, som Disney känner att det här ska vi släppa till, till Infinity? Eller kommer de nu spinna, kommer de liksom, de kommer köra Marvel och Star Wars nu? För jag menar det finns ju hur mycket som helst av Star Wars som inte finns den. Det kommer ju garanterat att komma figurer från nya filmer. till exempel. Och de måste väl släppa en... Eh, precis som de har gjort med originaltrilogin så lär de göra ett äventyr med den nya trilogin också. Mm. Annars vore det mm. jättekonstigt. Yeah. Men vad har de utöver Marvel och Star Wars som liksom skulle kunna ge oss någonting? Ja, men Det de gjorde nu, insidan ut finns ju som äventyr. Jag antar att de redan har gjort såhär klassiska, jag vet inte men de har väl gjort de klassiska karaktärerna redan? Ja, alltså de finns ju, Kalanka finns alltså, men det är ju såna som liksom, de har inga äventyr knutna till sig, utan de, de, har, de kan man bara spela med i, i, i toyboxen. Eh, jag menar, det är väl om de... Uh, Frost, men där har de ju, de har redan släppt figurerna. Det finns liksom inget Frost-äventyr. Man, det tror man jag märker så tydligt att, de... att du har barn. För att du Aha. säger titlarna på svenska. Jaha. Okej. Okay. Men har, alltså, är det Marvel och Star Wars ja, som kommer köra på? Kan jag väl tänka mig att de måste göra något med den här nya Disneyprinsessan som man såg bilder på nyligen. Kommer ju förmodligen komma, men då tror jag att det kan, risken finns att det finns att hon och någon till från den filmen kommer komma som figurer mm. man spelar med i Toyboxen. Äh, undra, men undrar om det, alltså, blir det inte som så att de, de har typ 3B nu? Att de har Star Wars, de har Marvel och så har de vad Pixar nu gör? Alltså så att, när, mm. så att det kommer liksom en uppsättning ny från dem och sen kommer det eh, från alltså, senaste Pixar-filmen. Ja precis, när de släpper en ny film då kanske det blir ett äventyr på den filmen. Precis. Ja. Oh, oh. De får ta och köpa DC också då kanske. Eh, men det jag, det jag tänkte, nej. Det, man till. <laughs> eh, det jag tänkte på var, i och för sig det skulle behövas på lite bättre filmer där. Skitsamma. Det jag tänkte var på, eh, nu när alla gör det här, eller alla, men eh, två stora studios gör det. Eh, Tänk om Nickelodeon gav sig in. Då hade vi ju haft Avatar och sen samtidigt saker som SvampBob. Och Victorious mm. och, och Big Bravo. Time Rush. Det, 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 det Johnny Bravo och Network, det är och Carter Network. Ja, det är det. Men det finns, det finns ju en del av grejer där på Nickelodeon. Dexter's Modern Life. <laughs> är det också Carter Network? Ja, det är det. Rockers Modern Life, var det... Jag tror det är Nickelodeon faktiskt. Åh oh, gud, det, mm. det är någonting med det. Bara jag säger intro så fylldes jag av obehag, för jag sa den när jag var för liten. Jag tycker det är djupt, ah. djupt obehagligt. Okej, okay, Jag all right. alltså, Tycker du om har... Re Ren Stimpy Linus? Åh, det... oh, gud vad jag älskar Ren Det har jag helt missat. Jag har sett lite grejer i efterhand. Jag har sett typ någon när han är skitarg. Det var kul. Du borde, du borde se Ren stimp. Det är one for the ages. Alltså, ah. så, sinnessjuk jävla serie. Ah. Och vi det har ju gick... South Park redan sin en, en, en framgångsrik franchise, men jag som stort South Park-fan, alltså, det skulle inte passa så för kids, men det var inte heller vad frågan gick ut på. Och där men... finns det ett karaktärsgalleri som sjunger om det. Ja, helvete ja. De hade kunnat släppa, De hade kunnat släppa karaktärspack till döds. Ja, ja. Ja. Mm. ja, ska vi tacka Tetra jättemycket för den här frågan? Exemplarisk mm. jävla lyssnarfråga. Alltså. Ja, verkligen. Vi gick igång. <laughs> det spårar. Ja, precis. <laughs> The rude, det är så det ska göra. <laughs> en ja. eh, men jag tänker tacka Peter och Linus för att ni har medverkat den veckan. Tack. Stort tack till dig Anders Brunlöv som hoppade in så här och eh, kunde. Jag kände ändå att du kunde förmedla, i alla fall inför mig, din eufori och lycka efter helgen som har varit tillsammans med Spelhjälpen. Mm. Tack Bra att jobbat! Att tack, tack, mm. tack! Vi hörs igen nästa vecka. Och då, ni, vet ni vad? Nej. Till dess kommer jag ha spelat Tony Hawk. <laughs> <laughs> ja. Jag och Niklas ser om det att det skulle bli någon gång i december. Men nästa vecka då ska ni få höra vad, vad jag tycker om, om, om det femte Tony Hawk-spelet. Mer vet jag inte vad som kommer hända då. Eh, svamp Vad sa du? Gött mosa, va? Ja, det är jag. Då får du ta mejladressen nu, för du kommer jag av mig Peter. Tack, ja, sorry. Ni kan mejla in på svamppodd svampriket.se. svampriket.se är sajten där vi huserar. youtube.com, sne6svampriket Och i, ja, där, där kan ni nu titta på, på min quicktitt av eh, Transformers Devastation som jag och Peter pratade tidigare om. Och är det den här veckan eller nästa vecka som nästa in rapport kommer komma upp på Youtube, Linus? Gör inte så här mot mig. Jag ska försöka... Det är bra, Lube. Det är bra. Det är bra. bra. Näst, nästa äh. gång jag jobbar kväll så ska jag försöka ta morgnarna till... Jag, jag tänkte nästa gång jag jobbar kväll, då ska jag spela in. För ja. så, jag skiter L i, i jobbet. L Linus gör bara in-rapporten i rapporten så länge han får betalt för det Ja, gud ja, precis. <laughs> oh, uh, Twitter och Instagram, där heter vi svampriket. Gå in och säg hej. Uh, men uh, det var väl allt, va? Har jag glömt någonting boys? Nej, jag tror vi satte den där. bara jobbat.